Berätta om dig. Vad heter du? Jag heter Gunilla. Hur mår du? Jag mår bra. Var bor du? Jag bor i Göteborg. Varifrån kommer du? Jag kommer från Sverige. Vilka språk talar du? Jag talar svenska och engelska. Är du gift? Nej, jag är skild. Har du barn? Ja, jag har ett barn. Hur länge har du bott i Sverige? Jag har bott i Sverige i 46 år. Vad tycker du om? Jag tycker om frukt och grönsaker. Vad tycker du inte om? Jag tycker inte om cigarettrök. Vad tycker du om att göra? Jag tycker om att träffa vänner och att promenera. Vad tycker du inte om att göra? Jag tycker inte om att stressa.